Dag 25. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Repetition. Jag, ni, vi, inte, ja, nej, arbeta, tycka om att, efter, ett jobb, diska, diska, städa, städa, spela, spela, en dator, 2 datorer, en dator, 2 datorer, ett spel, 2 spel, ett spel, 2 spel. Tycker du om att diska? Tycker du om att diska? Ja, jag tycker om att diska. Ja, jag tycker om att diska. Tycker ni om att städa? Tycker ni om att städa? Nej, vi tycker inte om att städa. Nej, vi tycker inte om att städa. Jag arbetar på datorn. Jag spelar inte på datorn. Jag arbetar på datorn. Jag spelar inte på datorn. Jag tycker om att spela spel på datorn. Jag tycker om att spela spel på datorn. Jag tycker om att städa och laga mat. Jag tycker om att städa och laga mat. Jag tycker inte om att städa. Jag tycker inte om att städa. Jag städar, diskar och tvättar kläder efter jobbet. Jag städar, diskar och tvättar kläder efter jobbet. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.